nu måste vi prata om en annan sån här nätet grejer. Du har hört mycket på nätet om det, men det handlar om Kakan och så handlar det om Audi. Och så handlar det om att de hade ett samarbete, var det tänkt. Och sen så kom fick Audi kritik för det, för att Kakan har uttalat sig hårt tidigare, men också bett om ursäkt för det. Och då väljer Audi att bryta det här samarbetet. Vad tycker du om det, Hasse? Jag som gammal snut. Jag tänkte på det, för en del av hennes kommentarer hade handlat om poliser. Ja. Nej, det är flera år sedan, hon har bett om ursäkt, men vad känner du? Nej, men jag känner det här med ursäkter också, att vissa ursäkter godtar man och vissa gör man inte. Jag tänker Trump bad om ursäkt att han hade sagt det här locker room talk. Vem var det som trodde på den ursäkten? Och jag tycker att Kakan har inte bara en gång utan flera gånger varit tydlig med att hon hatar poliser. Och efter det här, hon till exempel, jag var ju den som personligen med hjälp av mina två kollegor grep den här killen som faktiskt mördade de här två poliserna. Vi var ju väldigt upprörda. Jag menar, man kan väl bara tänka sig att själv få två kollegor mördade och sen säger någon så här, men sluta whina bara för dina kollegor har blivit dödade av en nazist. Det är klart att man blir upprörd, och jag kände att de kanske första ursäkterna där inte riktigt var så här, okej, förlåt om någon tog illa vid sig. Ja, vad tror du om... det nådde inte hela vägen in i ditt hjärta. Det nådde inte hela fram. Nej. Sen nu har hon ju kommit och gjort en riktig... Nu läste jag faktiskt här i i förrgår, så har hon ju skrivit en ordentlig ursäkt som jag läste igenom och som jag tycker känns genuin. Och då tycker jag så här, men då får vi gå vidare. Det kändes bra. Men innan tyckte inte jag, då tycker jag att man ska faktiskt med all rätt vara hård. Jag menar, man är sprungen ur den autonoma vänstern och säger att man hatar poliser, ska inte gå i Pride-paraden för att de lyder under homofobisk lag och alla snutar är bastards och sånt där. Det är generaliseringar som i min värld som har jobbat som polis är för okunniga för att komma från en, som jag förstår, ganska intelligent människa. Annika? Ja, men jag tycker det var otroligt ogenomtänkt och det hon twittrade för väldigt länge sedan. Men nu vill jag också säga att jag tycker Twitter är liksom ett skitställe. Ja, men allvarligt talat, Twitter är en verbal kloak. Exakt. Och jag tänker att man jag kanske inte ens fick säga man säger saker som man kanske inte riktigt menar, för att det är liksom den tonen alla håller. Det är politiker, journalister och opinionsbildare som har den här tonen till varandra. Det är mobbare liksom. Jag tycker det här är helt oacceptabelt. Men jag tycker också att hon har bett om ursäkt för det. Ja, men det är det jag undrar också. Absolut. Det är många som har sagt att de här uttalanden var inte okej. Men alltså om man ber om ursäkt och det har gått flera år, hur länge ska man behöva stå till svars för någonting som man gjorde för länge sedan, om man nu säger att det var ett misstag? Ja, det var en bra fråga. Vill du svara på det, Karin? Nej, men just det här, det som hon skrev var 2014, det är 2 år sedan. Och jag stöttar verkligen ingenting hon skrev. Det var väldigt grova ord hon tog till med. Men just hon bad om ursäkt då, och som Hasse säger, hon har skrivit en lång hjärtlig ursäkt nu där hon liksom verkligen säger att om jag kunde be om ursäkt till varenda polis liksom face to face, så hade jag verkligen gjort det. Och då känner jag att man måste faktiskt tro på den ursäkten och sen låta henne gå vidare. Men nu pratar vi hela tiden om Kakan. Jag tänker så här, Audi, innan de bestämde sig för att de skulle samarbeta med Kakan, kunde de inte bara googla? Ja, men gör lite research. Gör man inte det? Det är klart man gör det. Vi vill att du ska fronta våran grej. Men jag har ingen aning om vem du är. De ville. De har aldrig fått så mycket uppmärksamhet som de har fått nu. Kanske. Men jag måste säga en sak. Men ändå. Jag vill säga en sak. Alltså, Kakan kränkte poliser, kränkte dig, massa människor. Men alltså de kränkningarna som hon har fått höra tillbaka, jag läste igenom lite igår, kommentarer. Det är typ det vidrigaste jag har läst. Alltså, det är liksom ingenting nästan emot det här. Så hur får vi stopp på detta? Men kan alla vuxna bara sluta mobbas? Kan inte alla bara sluta säga vidriga saker på nätet? Så undrar vi varför våra barn, så här, vi är rädda för att de ska börja mobbas eller bli bombade. Man bara... kolla hur det ser ut. Nej, men människan är en vidrig varelse, tyvärr. Nej, men gud, vi kan inte sluta med det. Men det är bara hålla tillbaka. Nej, men det går inte. Nu måste du säga din spaning, för jag känner att det blir så mörkt och dystert.